Prins Alexander i Drottningholms slottskapell. Och kungafamiljen har nu vanan inne, för det här är femte dopet på bara några år. Estelle, Leonor, Nikolas, Oscar, Carl, Olof. Det har blivit en hel liten barnaskara med prinsessor och prinsar de senaste åren. Och idag var alltså dags för kungen och drottningens senaste och femte barnbarn att döpas. Prins Alexander som är son till prins Carl Philip och prinsessan Sofia och som föddes den 19 april. Det var ärkebiskopen Antje Jackeléns tredje kungliga dop och ritualerna var de samma som vid de tidigare tillfällena med representanter för officiella Sverige som gäster. Utanför kapellet vid Drottningholms slott var en hel del som samlats även från andra länder, men det var lite tveksamheter kring prinsens alla namn. Alexander? Und weiter? Åh! Det var väl någon Hubert eller någonting, någon Helmer eller någonting sånt skulle han heta. Alexander? Och mer? Ja, du. Alexander, ja. Erik, här har du. Hubertus, Bertil. Det hade du facit på SVT. Ja, precis. Perfekt. Och där inne i kapellet förärade sedan även den här nydöpta prinsen med serafimerorden av kungen. Och prinsen passar på att ta ett rejält tag i farfar. Och vill du veta var prins Alexander hamnar i tronföljden så rekommenderar vi svtnyheter.se. Nu helgvädret och det fortsätter att vara varmt, eller hur Per? Speciellt då i söder imorgon.